Jag måste bara börja och tacka så hemskt mycket för att jag får komma hit. Och jag visste inte riktigt hur tacksam jag skulle vara förrän jag stötte på, precis innan jag skulle åka ner hit, så stötte jag på en av våra högsta chefer som sa att ja, men du vet att det är tack vare dem nere i Lund som ni finns till överhuvudtaget, som att korrespondenterna kom till. Och det var för att, jag vet inte om ni kommer ihåg det, för det är 4-5 år, eller måste vara lite mer, 5-6 år sedan, som just den här chefen fick uppdrag att lägga dokument utifrån. Eller han fick välja mellan dokument utifrån och Uppdrag granskning. Och det var inte kanske så himla svårt att välja Uppdrag granskning då. Men ni tydligen, Utrikespolitiska föreningen i Lund, blev det ett ramaskri. Och ni samlade ihop 25 000 namnunderskrifter och skickade upp till SVT och sa att ni kan inte lägga ner utrikesbevakningen. Så då startade de korrespondenterna. Tack så hemskt mycket. Jag är evigt tacksam. Verkligen. Det ska då handla om avhopp och de här, det som vi gjorde. Och jag måste bara säga att ni får jättegärna fråga hela tiden. Fråga någonting apart eller någonting annat än det jag pratar om. Jag har lite papper så jag ska försöka hålla mig ändå till någon slags röd tråd. Så behöver inte känna att ni... Då vill jag börja med att fråga er. Avhoppare är ju lite... Det är ganska stort sådär. Är det någon som skulle kunna tänka sig att man någon gång i framtiden skulle våga ta det steget? Och bli en avhoppare? Kan vi ha någon handuppräckning? Är det någon som... Vad tror ni? Ingen? Ja, några. Någon? Ja, vad tänker du? Vad är det liksom, hur svårt skulle det vara, tror du? Nej? Nej, det är för det... Vad är en avhoppare? Vad krävs, liksom, vad krävs för att få epitetet avhoppare? Har ni tänkt på det? Jag antar att ni kanske har sett vårt program, men det finns ju flera... Nej. Avsäger sig sina privilegier är ju en, precis. Var jag och intervjuade den här Alexis Goldstein från Occupy Wall Street-rörelsen som hade då hoppat av ett otroligt framgångsrikt och lukrativt jobb på Wall Street. Precis. Jag ska återkomma till det där med vad, för jag vill återkomma med det till när vi gick igenom, när vi började tänka på att göra programmet. För då hade vi många funderingar på det här med vad en avhoppare verkligen är och om det alltid är positivt. Det låter ju väldigt fint det där med att avsäga sig sina privilegier, eller fint i vissa kretsar kanske. Men frågan är om det alltid är så, att det alltid är positivt. Jag ska bara kort presentera mig. Jag är uppvuxen i Uppsala, Stockholm, Göteborg och sen pluggade jag här. Jag var ute och reste ganska länge. Åkte transsibiriska så tidigt så att det var jag, två svenska tjejer, det var en västtysk diplomat, så länge sedan var det. Västtyskland fanns. Och en amerikansk affärsman som reste på det här. Och vi kom till Peking, det var bara maojackor, nästan inga bilar, överhuvudtaget inga affärer. Folk cyklade. Ja, det var extremt länge sedan. Thailand låg i krig. Norra Thailand var i krig. När vi var där, när jag var korre där 2002-2003, så åkte mina barn till på skolresa till det område som var liksom det värsta. Gyllene triangeln var liksom det värsta som fanns när jag var ute och reste. Så länge sedan. Sen så pluggade jag här i Lund. Dramateater, film, konst, religion. Sån här som man inte blir någonting på. Man får inga jobb. Avråder. Jobbade som lärarvikarie och på dagis och fritids. Och sen så kan man väl säga att jag hoppade av eller hoppade på. Eller vad ska man säga? Jag började på Journalisthögskolan väldigt sent. Och sen så har jag bara jobbat på TV för att jag bara ville jobba med TV.
Det var kort. Jag började ganska snart på utriket och har varit där sedan dess. För att jag tycker att de frågorna är mest spännande, mest ja, roliga. När vi skulle göra det här programmet avhoppare då, så först hade vi tänkt att göra ett program om så kallade whistleblowers. Vet ni vad det är? Typ har jobbat på schweizisk bank och avslöjar att det finns amerikanska skattesmitare som placerar pengar här. Eller sådana som jobbar inom cigarettindustrin och avslöjar att man visst kan få cancer av cigaretter. Det är som whistleblowers. Men så kände vi att nej, men det är visst, det är en form av avhoppare kan man säga. Men vi kände att det blev lite dimensionellt. Det blir bara ett porträtt av samma slags människor. Och då började vi fundera på det här med avhoppare istället. Och det var ungefär vid samma veva som det var lite aktuellt det här med Syrien. Att det var väldigt många ur den, eller väldigt många, men det var ett antal ur den syriska statsmilitären då som hoppade av till grillarna, vad heter de? Så de som motståndet. Och vi började fundera på, är det alltid bra? Eller hur tänker man runt de här? Vad skulle ni säga de här som hoppar av ifrån den syriska armén till motståndet? Har ni några tankar om dem? Är det bra? Man får den här bilden av människor som... Men de som hoppar av då, de som byter sida. Hör inte där borta. Men då är det att följa sin övertygelse, ja. Ja. Det är klart att det krävs ett visst mått av mod, absolut. Och det är ju en... Det står ju och väger fortfarande. Men våra tankar gick lite runt också att... Ja, men det kanske är så att de känner att här håller det på att tippa över till rebellsidan. Man kanske bara är ute efter makt. Det kan ju vara så också. Ja, vad skulle du säga? Ja, precis. Vad skulle du säga? Ja, ja men precis. Men det, och det är runt det som vi tänkte att vi ville få fram när det gällde dem. Sen så, och då handlar det ju om politisk avhopp kan man ju säga.
Och sen så som du sa med att man hoppar av när man överger sina privilegier, det är ju också ett slags avhopp. När man byter sida ideologiskt, men det finns ju också någonting när man, som vi tänkte på, eller som jag tänkte på när jag var och intervjuade den här tjejen då, som hade jobbat på Wall Street, tjänat massa pengar och bytt sida. Det fanns en vad hon hittade var nästan en religiös upplevelse. Hon hittade en gemenskap. Och jag undrar om, och då ville vi ställa frågan också om det krävs kanske den här, att det krävs inte bara en tanke om att nu gör jag fel, utan det krävs också att man på den andra sidan hittar någonting som ger en mer än vad man hade kanske, fast på ett annat sätt. Gjorde det make sense? Sen så tänkte jag skulle berätta helt fräckt, ta Johan Ripos, det är alltså våran Afrikakorre, ta hans historia och berätta den. Så om ni bjuder in honom någon gång så får ni säga att han inte ska berätta just den här historien. Och det handlar om när han träffade mannen som då kom med de här filmerna som avslöjade att etiopiska säkerhetstjänsten hade fabricerat filmerna och fabricerat bevisen för, ja, när de träffade Martin Schibbye och Johan Persson. För den ingick ju i det här programmet, tänkte jag. Men det är alltså Johans historia, så ni får ursäkta mig där. Men jag har ju inte den historien. Johan är vår Afrikakarl, han bor i Nairobi. Han hade inte bott där så himla länge egentligen. Men att den här mannen ringde upp Johan är ju för att han är stationerad där. Det är ju inte, där kan man ju säga hur viktigt det är att vi har folk ute. Han hade ju aldrig fått, det är ju inget annat svenskt medium som blev uppringd. Utan det var ju för att Johan bor där. Han blev i alla fall uppringd sen natt förra året av en man som säger att jag har uppgifter om hur det gick till. Jag kan visa nya uppgifter om hur det gick till när de blev tillfångatagna. Är du intresserad? Kan vi träffas nu? Och Johan kände att nej, men sådär, alltså man går inte gärna ut i Nairobi mitt i natten. Och även om det var lät väldigt intressant så nej, men han sa att ja, imorgon kan vi träffas. Och så träffades de nästa dag på ett hotellrum. Och då hade den här med sig, han som hade ringt, han hade med sig en klanäldste som Johan förstod skulle lite utvärdera Johan och se om han var någonting att lita på. Så de satt där och pratade om Ogaden-provinsen. Ni känner något sån här till, eller hur? Vad historien handlar om. Ja. Ogaden-provinsen och hur det gick till med gripandet. Och så till slut så kände Johan att nej, men nu måste jag nog gå iväg lite. Så han gick ut på toaletten för att låta dem diskutera där om Johan var att lita på. När han kom tillbaka så sa de att vi känner en kille som har hoppat av från Etiopien. Och han har med sig en film som visar den filmen som kan visa på att etiopiska säkerhetstjänsten har fabricerat bevisen. Och att deras att de blev dömda på falska bevis helt enkelt. Är du intresserad av det? Och det var naturligtvis, jo, det var liksom tusen tankar naturligtvis. Det är ju inte bara att dels så tänkte han på, har vi säkerheten för den här killen om jag publicerar? Stämmer det? Är han sann? Mängder. Vill han ha pengar? SVT betalar inga pengar för egentligen för någonting förutom naturligtvis om någon har filmat någonting. Och man kan liksom, men sådana här uppgiftslämningar betalar vi inga pengar för. Och tusen frågor. Men sen så tänkte han att men det är klart. Det kan man ju inte säga nej till. Självklart. Så efter några dagar när de har arrangerat mycket i telefonsamtal, de arrangerade. Till slut så fick han träffa i alla fall den här mannen som hade hoppat av. Och han fick se den här filmen. Jag antar att ni alla har sett den. Och han fattade att dels att det här var riktigt, men dessutom också att den här mannen skrev ju under sin dödsdom så fort Johan publicerade materialet.
Så de började diskutera där, och den här mannen sa, menade på att dels så ville han, så gjorde han det här för folket i Ogaden, för han menar på att om etiopiska armén kan göra så här mot två svenska journalister, vad gör de då inte mot de vanliga människorna som bor i Ogaden? Och dessutom menar han på att, för han hade jobbat för etiopiska myndigheterna, och han var den som var ansvarig för när den här filmen publicerades i Etiopien. Och han menade på att de vet redan om att jag har hoppat av. De finns redan här och letar efter mig, så det är inte, det blir inte värre, det blir bättre av att ni visar den. Han heter Abdullahi, och hans familj var på väg. Han försökte få med sig sin familj. De hade inte riktigt kommit ut ännu. Och han ville inte ha några pengar. Han gjorde det här faktiskt för folket i Ogaden. Jag försöker att få hans material, att kopiera hans material. För det är ju viktigt. Både för att vi ska kunna visa det naturligtvis. Men också menar han på att det är en liten säkerhet att de etiopiska myndigheterna vet om att en svensk journalist har materialet, så är det inte lika lätt att mörda Abdullahi. Alltså bevisen försvinner inte om man bara tar bort honom, utan det finns annat. Så det var, men han var lite försiktig. Han sa inte ja på en gång, eller han ville inte riktigt lämna ifrån sig det här materialet. Utan det tog mängder dagar, och de ringdes vid, de hade nya möten, de pratades vid, och till slut så gick han med på att okej, jag ställer upp på en intervju. De bestämde en dag, tid, plats. Samma morgon så ringer hans kompanjoner och säger att han är borta. Den syriska säkerhetstjänsten har tagit honom. Och Johan känner bara att han bara ligger helt handlingsförlamad. Hans enda kontakt med Abdullahi har varit genom hans kompanjoner. Så han kan inte liksom ge sig ut själv på gatorna och leta efter honom. Han har ingen aning var han är någonstans. Han har ingen möjlighet att kontakta honom. Men så kommer han ihåg att vid ett av tillfällena när de möttes, så har Abdullahi, när de blev ensamma, både Johan och han, så frågade han lite snabbt efter Johans telefonnummer och skrev ner det på sin laptop. Och sen så kom hans kompanjoner tillbaka, och då låtsades han som ingenting. Så Johan visste att han hade hans telefonnummer, och mycket riktigt så ringer han senare på dagen. Och säger att han vill träffas lite snabbt. Johan säger, kommer bara på ett hus nere i stan, som han säger, vi ses där. Abdullahi säger, om 2 timmar. Så lägger på, Johan är i stan. 2 timmar senare så ringer Abdullahi och säger från ett nytt telefonnummer. Det är otroligt hemligt alltihopa. Det är som en James Bond-film, känns det nästan som. Ringer från ett nytt telefonnummer. Johan säger att vi möts på den och den parkeringsplatsen, för då kan jag åka taxi in dit, och det är kö dit, så att jag står redan där, du kommer gående. Är det någon som förföljer dig, så blir de fast i kön, de kommer inte därifrån. Det sker, Johan står på taxin, Abdullahi hoppar in i bilen, och de åker därifrån, de åker till ett hotellrum i närheten. Och de tänker sig att de ska göra intervjun där. Eller rättare sagt, Johan vill göra en intervju med honom, fast Abdullahi är fortfarande lite osäker, och han har inte med sig filmerna. Och Johan börjar liksom mer och mer tappa modet, alltså över vad som händer här. Han inser ju att filmerna är äkta, han inser att allting skulle vara, eller att det är ett viktigt material. 2 dagar efter den här händelsen, taxin och att fått kontakt igen. 2 dagar efteråt så ringer till och säger att vi har enligt säkra källor uppgifter på att Johan och Martin ska friges. Du måste åka till Addis Abeba i Etiopien och täcka det. Och då inser Johan att det här, nu måste han ju publicera materialet nu. Så han ringer till Abdullahi, han beställer ett flyg nästa morgon klockan 7. Han ringer till Abdullahi och säger att du måste låta mig kopiera de här filerna nu. De möts, okej, säger Abdullahi, de möts, de träffas på ett ytterligare hotell nere i stan.
Och det sker ytterligare förvecklingar. De råkar åka fast för av säkerhetstjänst på det här hotellet därför att de tror att Abdullahis kompanjon som han har med sig är en terrorist, för han går där i lite skabbiga kläder och är lite stirrig. Så de åker fast, de har inga identitetshandlingar, och Johan tänker att men det här får bara inte hända. Och då så, för att Johan vet om vad som, hur man kommer undan såna här saker, så han känner att de kan muta sig ut från detta, men inte om jag är med. Som västländsk journalist så kan de inte gå med på mutor. Utan Johan får åka därifrån, han åker hem, packar, sätter sig i bilen, och då ringer Abdullah igen, säger att nej, men vi klarade oss, vi mutade polisen, vi kommer ifrån. Johan måste åka mitt i natten nu. Klockan 7 gick flyget, han måste ju vara där. Nu är det liksom tidig morgon, typ mitt i natten. Abdullah säger att okej, du får materialet nu. Så han åker förbi honom, sitter i bilen och kopierar materialet. Åker, får med sig materialet in till Etiopien och bara känner att ja, men nu åker jag ju faktiskt in i Etiopien med ett material som jag skulle åka i fängelse för om de visste att jag hade. Det visste de ju inte. Svenskarna friges, de gör direktsändningar därifrån. Det har kommit dit ytterligare en svensk journalist från oss, Henrik, och fotografen Marco. Men de vill ju samtidigt som det här hände så vill man ju publicera materialet. Så han har skickat över materialet till SVT, men ni får inte publicera det förrän jag har lämnat Etiopien. Henrik åker till flygplatsen, fixar flyg därifrån. De är där en dag och gör livesändningar. De åker därifrån. När de sitter, när liksom planet lyfter, då smsar han och säger att nu är vi på väg. Sänd ut detta. Vi lättar från marken, publicerar nu, skrev han. De åker till Djibouti, för det var det enda som de fick biljetter till. De åker dit, gör några intervjuer. Det blir naturligtvis världsnyhet, de här bilderna. Det blev ju jättestort. Jag är kvar i Nairobi. Men när Johan ska åka, det som händer, det slutliga som händer är att när Johan ska åka hem till Nairobi så tar han bara första bästa flyg. Jag tror att det var Henrik som hade bokat de där flygen. Han tar första bästa flyg, han känner sig ganska säker, det har publicerats. Och sen så har de lyft från Djibouti, de är på väg, det dröjer lite grann innan de får mat. Så Johan undrar, men varför får vi ingen mat? Han är lite hungrig där. Och då så säger han, nej men vi ska bara mellanlanda, jag hade bara först. Och sen så ska vi åka vidare. Och då så sitter Johan och känner att nej men det här får inte hända. Det var 45 svettiga minuter sedan klarade han sig. Och Abdullah finns numera i Sverige, han har fått asyl i Sverige. Och hans familj har kommit ut, han är ju fortfarande naturligtvis är han ju efterspanad av etiopiska säkerhetstjänsten. Men det är en ganska spännande historia, hur det kan gå till och vad mycket som det kräver. Man kan tycka utanför att men varför var Abdullah så, varför dröjde det så länge innan han släppte till, man ska säga, innan han gav materialet. Men det är väl på den nivån som det är jobbigt. Det är så jobbigt det är att hoppa av. På den, när det gäller såna avhopp kan man säga. Tyckte ni att det var något konstigt med den? Känner ni att han gjorde rätt? Skulle han, utsätter vi honom för alldeles för stor fara? Har SVT gjort rätt liksom? Säger ni? Ja. Jo. Absolut, men samtidigt tar ju vi något ansvar också. Ja. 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 Han var medveten om rytmen, men det är ju ofta så. Ja, men det är vuxna människor som förmodas tänka och
avhängt oss, eller vad ska man säga? Nej, men jag tycker också att han, det är klart att han är ansvar för sina egna handlingar, och det självklart så gör han det för ett större mål, men vi måste samtidigt tänka efter. Vi måste tänka efter. På något sätt så har vi ju också ett ansvar. Vi ska inte ta bort ansvaret från vuxna människor, men måste tänka, ja. Nej, precis. Precis. Det kan ju fortfarande hända. Du menar innan vi hade publicerat materialet? Om vi hade fått materialet, han hade blivit dödad. Ja, jag skulle säga att vi hade publicerat i alla fall, naturligtvis. Och berättat det. Berättat också att han har blivit dödad. Men det är klart att det... Hade det varit fel? Vad tycker ni? Ja. Han dog inte förgäves, nej. Precis. Men inte helt lätta... Inte helt lätta frågor. Den andra historien som, eller den tredje då, eller om man ska säga, var den som jag gjorde om Alexis Goldstein som jobbade som... hon programmerade egentligen, hon var inte börsmäklare, men hon jobbade ju på Wall Street som... Jag är lite osäker, jag är så dålig på ekonomi. Ja, hon programmerade för börsmäklarna så att de, det var något program de använde där. Hon tjänade jättemycket pengar, hon tjänade miljoner dollar om året. Så att det var inte så att hon var någon, hade något litet jobb där. Men det intressanta med henne tycker jag är ju att med hennes kunskap, alltså hon jobbade upp på Wall Street och hon analyserade vad det var som var fel med Wall Street. Och hon tyckte, har ni sett den? Ni kanske tycker att det här är upprepande. Jag drar i alla fall. Hon analyserade Wall Street och menade på att här själva handeln är det egentligen fel på. Vad som är fel med Wall Street är att en otroligt liten andel av den pengatransaktioner som sker har med slutanvändarna att göra. Den allra största delen har med att bara generera nya pengar för de som handlar. Så själva liksom handeln i sig är egentligen inte fel med någon på. Då handlar det alltså om, som slutanvändare menar hon, att det handlar om flygbolag behöver veta att man kan handla bränsle till ett ungefär jämnt pris under hela året. För annars skulle det liksom, om priserna fluktuerar väldigt mycket så kan man inte sälja biljetter till ett pris ett halvår framåt eftersom man inte vet. Och då handlar man med sådana optioner på att vi köper bensin eller bränsle till ett visst pris oavsett. Och det handlar man med. Man köper liksom den optionen. Säg om jag har helt fel. Men, eller så kan det handla, vad kan man tänka sig mera som slutanvändare? Alltså folk som behöver ha ett jämnt pris. Det handlar ju också om jordbruk. Inom jordbruket så behöver du veta att du kan sälja din skörd. Annars så vågar du inte köpa... Du vågar inte köpa nytt utsäde till exempel. Men det där är en väldigt, väldigt liten, har blivit på Wall Street en väldigt liten del. Det är extremt lite, utan de flesta handlar bara med pengar för att berika sig själva. Och när hon hade analyserat det där och insett att jag är del i den stora amerikanska nedgången. Alltså, de hade lurat människor på pengar. De hade lurat människor som lånat pengar till att köpa ett hus, menade hon på. När hon hade analyserat färdigt över det så då hoppade hon av. Men hennes kunskaper, hennes avhopp gör ju då att Occupy Wall Street som var en organisation, eller är en organisation som fortfarande är väldigt stor och att vi inte hör så mycket om den. De är ju kritiska mot det här systemet naturligtvis.
de vill ha ett helt annat ekonomiskt system, men de har inte kunskapen om vad som, de har inte hennes kunskaper. Därför att det är människor ofta som inom miljörörelsen, människor som inte oftast har en ekonomisk examen. Men de kan använda hennes avhopp. Så det var ju det som var intressant med henne, att man, men samtidigt då så också hon gjorde det ju mycket för sin egen skull också, för att, men det är kanske alltid så att det är så det är. Jag kanske, ja. Jag vet inte vad jag ska säga där faktiskt. Går det att värdera de här avhoppen? Är de lika mycket värda eller? Vad tänker ni? De känns så stora, eller hur? Det känns där som att det kommer man aldrig... Jag sitter inte på en sån position att jag har något sånt allvarligt jobb. Eller? Skulle det finnas i Sverige folk som... Skulle vi behöva avhoppare i Sverige? Tror ni? Eller liksom... Ja. Ja, det är nog det är precis. Vi kanske har mer sådana möjligheter i Sverige. Ja. Ja, det är klart, det måste man väl ha. Man är ju inte likadana inom... Nej, men precis. Därför att det får för stora konsekvenser. Hur hade det gått om alla bara gick sin väg liksom. Alla hoppade av. Eller om man nu ska säga. Alltså att alla bara följde vad man just då kände var viktigt. Att det inte är så bra för att han vågade ändå.
Ja. Ja. Precis. Precis. Och jag tänker också, vi blev intervjuade från er tidskrift tidigare, och då pratade vi om att vad med grupptryck, och jag vet inte vad vi hamnade på, men det finns ju också större, till exempel miljöförstöringar idag, där vi alla på något sätt är delaktiga i en slags vi förstår ju alla miljön på något sätt. Där man kanske skulle önska att vi vågade hoppa av, eller? Vad säger ni? Skulle man våga göra? Det är ju på något sätt ett ändå större avhopp. Eller? Ja, det finns ju sådana. Det finns sådana, men de är väldigt små. Och just det att det inte finns någon, kanske, någon grupp att hoppa av till ens. Ja. Det är väldigt jobbigt, ja. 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 Nej. Vill du se? Ens kompis, så kan man inte komma hem. Nej, det är ju... Ja. Det, ja. Mm.
Nej. Nej, men absolut. Men det var, jag var lite det jag försökte säga med hur vi tänkte på när vi började fundera på det här programmet, att det finns så många olika sätt att hoppa av. Det finns så många olika avhoppare. Nu valde vi 3 stycken och det var lite det jag var ute och for efter när jag frågade vad ni tänker runt avhoppare. Vad är en avhoppare? För det, man tycker att i första hand att det låter väldigt, men det är klart man vet vad en avhoppare är. Det är en, för mig och i min generation så är det en politisk avhoppare. Det är min första tanke, någon som hoppar av från östblocket till väst. Det är liksom i min tankevärld. Nu är det ju så mycket större, men jag har ju säkert ingen förhållning eller vad heter det? Förhållande till det. Men det var lite det jag får efter. Hur mycket ska jag... För jag har några... jag skulle väl, hur länge har jag hållit på? Ska vi ta... Ja. Ja. Absolut. Egentligen så har jag... Jag skulle undra, jag har en liten fråga från oss till er om hur ni tycker att vi borde finnas för er. Nu hoppar jag över till något helt annat. Jag hoppar av min, min frågeställning här. Det är så himla stort just nu med Facebook och man ska finnas på massa olika plattformar och medier och det ska man finnas överallt. En fråga till er som ändå var upphovet till korrespondenterna. Vad har ni funderingar över det? Vill ni ha mer kontakt med oss och hur då? Ja? Inte Facebook. Ja. Redan intresserad. Jag tänker mig inte så mycket marknadsföring som just interaktion, kontakt. Vad vill ni ha? Vad vill ni se mer av? Vad så där. Men jag förstår vad du menar. Ja, absolut att man. Så det är inte så viktigt att man finns där och talar om lite bakom kulisserna på Facebook, är inte så viktigt. Eller? Skulle ni gå in på Facebook om vi fanns där, prata med oss efter sändning eller nu? Ja. Ja. Det som är bra med Facebook är att det finns den här chatten. Det är lite komplicerat med chatten hos oss. Och det är därför jag säger Facebook, för att den är lättare att lägga ut så att man kan ha kontakt med många samtidigt.
Jättebra. Är det någon som har tänkt på något ämne som vi borde ta upp, som ni är intresserade av, som ni tycker att vi gör för lite om? Vi har 100 miljarder egna ämnen, så det är inte så att jag liksom är ute efter att få hjälp här. Men det är snarare mer så att man skulle vilja höra om det är någonting ni har tänkt på att ja, men ni gör för lite om. Jag vet inte. Vi gör för lite politik, vi gör för mycket mjuka grejer. Ja. Ja. Ja, vi har gjort ett inslag bara, men det var en del av Människor som inte finns, tror jag det hette, det programmet. Och då var jag i Rumänien. Absolut. Ja, Sverige är förbjudet för oss. Eller, men vi får inte vara. Men det är det enda vi inte får göra. Det är det Sverige. Men det finns ju hela Europa, så att det är en jättebra fråga. Absolut. Ja. Just det. Nej, vi har inte gjort det vad jag kommer ihåg, men vi har varit på det. De flesta flyr ju till grannlandet liksom. De flyr ju inte hit. Ja, tack. Har ni någon fråga? Alltså, i frågestunden. Undrar ni någonting vad vi gör konstigt? Nej. Och så under då säsong, då gör vi 4 program. Bengt Norrborg, den andra, gör 4 program, och så har vi 2 program. Vi gör 10 program per säsong. Och så har vi 2 stycken liksom öppna för andra korrespondenter att göra halvtimmar om något annat ämne, liksom om ett ämne, en plats. Nej, men jag bor. Ja, men det är ju den afghanska kvinnan, hon, jag vet inte om ni såg, jag gjorde 3 kvinnoporträtt i Afghanistan, och det är en kvinna där som, hon var hon 25 och var gift med en 80-årig gubbe och fick inte gå utanför huset. Alltså sina, hon, ja, men hon var sån här, hon fick ha burka på sig och mannen måste följa med när hon var på stan och sådär. Men det var ju hon som försörjde, han var ju så gammal och han kunde ju inte göra någonting. Och det som berörde mig kanske mest, det var att jag, och så kanske det alltid är det, alltså mina fördomar kom totalt på skam. Men man har ju alltid det, jag tror att alla människor har någon, alltså det, jag tror man alla har det, försvarar jag mig med, men jag har fördomar. Och jag tänkte mig nog
För jag vill ju berätta hennes historia. Det visste jag redan innan. Jag visste inte just henne. Men jag ville berätta historien om alla de här kvinnorna. För det är majoritet av kvinnorna i Afghanistan. Som inte får gå utanför hemmets väggar. Om de inte har en manlig skåp. Jag ville berätta hennes historia. Och jag och Linda Holmqvist som var fotograf. Vi pratade om hur vi skulle göra det där innan. Och hur ska vi få fram det där. Och, nej, men hon kan nog inte berätta någonting. Så att vi måste ju berätta kanske hennes historia. Hon kanske inte har, så hon har aldrig gått i skola. Det visste vi också att de har inte gjort det. De har inte, för de som växte upp under talibantiden, de har inte gått i skola. Hon var ju otroligt verbal och visste precis. Hon fick aldrig, hon hade koll på de amerikanska styrkorna, vilka fördelar det var för henne. Och, ja, men hon var så otroligt kommunikativ och just att hon hade analyserat sakerna själv och kände. Det där berörde mig otroligt mycket. Dels att jag tyckte naturligtvis fruktansvärt synd om henne på något sätt. Inte på det där, jag ska inte lägga på henne någonting. Men och sen så kändes det också så hemskt att man inte, jag kan inte hjälpa henne. Jag vet inte riktigt hur jag ska hjälpa henne. Och även om jag kanske kunde hjälpa henne så är det ju så otroligt många som har det som hon. Det där jag tänker i princip hela tiden på henne. Nej, inte hela, men tänker på henne ofta för att det berörde mig så otroligt. Och mycket just för att hon kunde vara så vältalig. Så liksom hade inte, men ni författar vad jag menar, att hon analyserat, hon förstod. Hon förstod mycket väl vilken situation hon var in i. Och kunde säga det, kunde uttrycka det. Ja. Jag vet inte, men jag håller med. Romer har ju också tänkt på att det är alldeles för lite om deras situation och hur. Det är så otroligt mycket. Jag kan inte riktigt säga något. Och sen så. Det finns massa glömda konflikter som jag ständigt för upp på agendan där. Med Kashmir och norra Kina på gränsen till Mongoliet. Det är sån där. Alltså, vi pratar mycket om Tibet, men det ser i princip likadant ut i inre Mongoliet som gränsar till Mongoliet där. Ja, men det finns så mycket, så svårt att säga något så där. Och sen så beror det på vilken historia man har kommit ramlat på. Nej. Tyvärr, jag kan inte riktigt. Där gjorde jag ju 3 stycken, men om man säger, vi brukar räkna med 2 dagar för ett reportage. Alltså tiden som går åt att när vi är på plats så tar det ungefär 2 dagar för ett reportage att göra. Sen så tar det lite drygt en vecka att sätta ihop det när man kommer hem och redigera ihop det. Sen så är det ju som liksom man ska resa dit och man ska göra massa nyhetsjobb och sen så 2 dagar för att göra den här ramen som vi ser när man säger hej och välkommen och det här ska, det ska handla om det här idag. Och så beror det på hur många reportage man gör på plats. Men där i Afghanistan, jag minns inte riktigt. Jag är där i 2 veckor kanske. Men det var det. På SVT? Ja, det är jätteskillnad. Då in vikarier. Jag började som vikarie på Rapport. Och då hade jag gjort min praktik 4. Jag hade liksom lite arbetsprover som jag lämnade in. Och jag
Ja, jag fick sommarjobb och sen blev jag kvar. Jag hade tur. Jag hade jättetur. Idag är det otroligt svårt. De tar ju nästan inte in vikarier. Man får gå via såna här bemanningsföretag. Och man har usla villkor. Jag tycker verkligen jättesynd om de flesta som och de går runt. Radion är lättare och bättre. Och det är lätt att komma in och så. Alltså få jobba genom bemanningsföretag är, tror jag, hyfsat lätt. Men svårt att få fast jobb, det är nästan omöjligt idag. Så jag hade bara tur. Kom i rätt tid. Vad vill du ha? Tidning eller TV eller? Ja, fattar. Principiellt tips. Nej. Nej, men jag ser ju lite vad som funkar, kan jag ju säga. Det är ju liksom att vara glad och positiv och passa in och jobba och vara liksom i rätt ålder och bo på rätt ställe. Men massa såna här saker som funkar, tyvärr. Det är hemskt. Vi pratar om det mycket, kan jag säga. Och, ja. Jobba. Det är ett ganska slitigt jobb faktiskt. Ja, mycket stress och mycket jobb. Jag menar, när vi är ute så det, jag ska inte klaga därför jag har världens bästa jobb. Men det händer ju att man går upp så där 2-3 på morgonen för att ta någon flyg någonstans, flyga 5 timmar och sen så ska man direkt på och jobba och det är 40 graders värme och man bara står och vill bara gå och lägga sig någonstans. Men nej, men visst kan det hända. Alltså just där jag kan dra den, för i Afghanistan där så hade vi då visste jag ju precis vad vi skulle göra. Jag skulle göra med de här 3 kvinnorna. Jag hade redan kontakt med den här parlamentsledamoten. Vi intervjuade en flyktingkvinna och det är ju jättelätt. Det är bara knåta in i ett flyktingläger och prata med någon. Men den här kvinnan som var inom husets väggar, där visste jag att det var lite problem. Dels för att det är farligt att gå in i de här områdena. Man behöver ha med sig liksom en vakt och vi behövde vara kvinnor. Det går inte att komma in med en manlig fotograf till exempel. Det är liksom lite jag måste ha gjort det där i förväg. Och då hade jag tagit kontakt med Svenska Afghanistankommittén som är en jättebra. De har ju funnits där i hur länge som helst. Fantastiskt bra. Men den kvinnan de hade liksom tagit fram var ganska långt ifrån Kabul. Och jag vågade vid det tillfället inte åka dit. Men då hade vi så lite tur. Så när vi satt och intervjuade den här parlamentsledamoten så hade hon liksom ett helt entourage runt sig. Det var massa människor som hängde runt och det var bland annat en tysk-afghansk tjej som var journalist som råkade vara där samtidigt och skulle också intervjua henne för någon webbtidning i Tyskland. Och hon hade i sin tur sin faster med sig som bodde i Kabul. Ja, så ni fattar, det var jättemycket folk där. Och så frågade den här parlamentsledamoten vad vi skulle göra mer. Och då beskrev jag att vi ska intervjua en sån här kvinna. Vi försöker leta upp henne. Och så där. Och då sätter hon igång och ringer utan att jag frågat henne eller någonting. Sätter igång och ringer. Och hon får tag på en kompis till henne, motsvarande liksom chefen för TT. Sån här. Och han lyckas få tag på en kvinna utanför Kabul som vi skulle få intervjua. Och då så den här tyska tjejens faster fattar det, för hon hör ju vad den här parlamentsledamoten pratar om, kräver att den här tyska tjejen ska tolka för oss. Vilket fall som helst. Vi bestämde att vi skulle åka dit 6 på morgonen dagen efter. Vi sitter jättetidigt och äter frukost dagen efter. Och då ringer den här snubben och säger att hon har hoppat av. Och då har man liksom bara, ja, men vi ska åka hem dagen efter. Vad gör vi?
då sitter man just då med torka, liksom, man har ingenting. Jag menar, hela vårt projekt var ju liksom döfött. Och då var den här fantastiska fasten som fixade fram en ny. Hon ringde till några kompisar som bodde i något område som lyckades få tag på den här kvinnan som ställde upp. För det var ju, det är inte helt lätt. De, ja, vi hade bara tur där. Men där satt vi i sån torka. Men annars så sitter man inte i torka. Det finns hur mycket som helst överallt att skriva och göra om. Ja. Ska vi make it a day? Nej. Alltså jag kan tycka att det finns jättemånga Al Jazeera gör nästan alltid fantastiskt bra reportage. Men jag har ingen sån sådär som jag känner att nej, ingen, nej. Alltså han gör ju något helt annat. Han gör ju verkligen något helt annat. Mm. Men jag kan ju beundra honom för det han gör. Så. Alltså jag skulle aldrig göra så. Eller jag menar, jag skulle aldrig göra så. Nej, men ni fattar vad jag menar. Jag menar inte så. Blev det fel? Ja. Ja, man bemöts oftast jättebra. Folk är otroligt vänliga och snälla och öppnar sina hem. Jag är förvånad över att folk över hela världen bara öppnar sina hem och man får komma in och man kommer där med stora kameror och klampar in och ber dem att gå på konstiga in och ut genom dörrar och göra saker och folk gör det. Det är faktiskt fantastiskt. Och sen visst finns det oftast i västvärlden. Storbritannien kan vara lite beknöligt. Där kan de vara lite sådär. Ja, de har inte så bra erfarenheter av journalister. Men nästan faktiskt. Ja, det är ja. Nej. Det är mycket mycket krångligare att få journalistvisum. Det är jättekrångligt många gånger. Och det är många just skrivande och radio kan ju lite strunta i det där, men vi kan ju aldrig strunta i det. Det kommer ju med. Det syns ju att vi är. Det syns när vi jobbar. Så vi kan aldrig strunta i det. Och det är, jag menar, Bangladesh får jag ingen mer visum förrän de byter regering till exempel. De har bara sagt nej. Eller de har inte ens sagt någonting, jag får inte. Så visst, det kan vara jättebesvärligt. Ja. Nej, ja. Ja, just. Nej. Nej, men man känner, jag tycker att det är så svårt att känna det. Alltså, det är så svårt att inse innan jag råkar ut för det. Jag har väldigt svårt. Men jag har ju varit med om att fixarna säger att nu måste vi dra nu. För annars så. Men det, jag har ju ingen aning. Jag har ju inte sett vad som händer heller. Eller jag har ju inte sett vad. Jag följer ju alltid vad de säger. Så det råkat illa ut, ja. Ja, det är det. Det är absolut speciellt i Israel. Och det är flera stycken av mina kollegor som har blivit beskjutna av israelisk armé. Med de gånger det har skett har det varit i princip med brott mot. Men jag har aldrig, inte så, det har liksom aldrig hänt någonting. Aldrig. Nej. Tack för att du kom hit.